Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och nu börjar Annika att vara rätt stor. Kolla vilken mage. Här är ju Annika i full morgon. Klockan är ju 10:30 på... nästan 11 på förmiddagen. Så det är inte jättetidigt hon går upp inte. Men Nicole ligger och sover i sitt rum. Och det har varit en lugn och sköna. Och idag så ska Annika jobba om 4 timmar. Hon behöver få bättre fuel skills. Undrar om det här är bra. Right jingle. Ja, vi provar det. Klong. Vänta. Så, min sambo har ibland igång ljudet. Och så att jag får lyssna på hans jäkla plingandet. Det vill vi inte höra. Åh, så fint du spelar, Annika. Annika kan väl inte spela fiol för 5 öre, antar jag. Nej. Så hur mycket bättre? Ja, va? Det står 3 av 4. Violinskill. Men hon har ju bara en. Doesn't make any sense. Men så hon får öva sig lite här och hoppas att hon hinner... innan Nicole vaknar. Lilan har redan gått till jobbet. Jag tänker så här. Om vi levlar upp hennes förmåga så får hon åka. Nu har hon ju nästan inga pengar alls. Men hon måste åka och sänka sitt lån lite grann. För nu är det torsdag. Så skriver vi in torsdag här. Och sen så får vi faktiskt öka med 5 000 simoleons. För det är 10% av 50 000. Och det är ju jättemycket som det ökar per dag. Så det vore ju trevligt om hon kunde minska det lite. Och nu har hon ju typ inga pengar så det är ju trist. Egentligen så kanske man borde vänta tills då hon har jobbat igen. Och tjänat in lite pengar. Kanske. Så där. Nu fick hon pengar. Major Corporation has purchased Annikas jingles. Ja, just det. De köpte det där för 200 simoleons. A solid bit of pay for a solid bit of work. Det vi måste göra är ju att åka till Bessie. Nu slutar hon med det där, ja. Du är inte färdig, Annika. Gör det där igen då. Man tjänar ju tydligen pengar på det här. Det får vi hålla på med. Jag visste inte att man kunde tjäna pengar på detta. Det kanske bara är om man är en jingle jammer. Weird att de inte har sagt det till mig. Ha? Ja. Det var ju bra att veta. Nu vaknade lilla Nicole här och är ledsen av någon anledning. Så vi får kolla till henne. Undrar om man kan fortsätta med sin jingle senare. Det måste jag kolla på en gång. Nej, det kan man inte. Antagligen inte. Och sen, vet du vad jag tänker göra sen? Sen tänker jag gå och sätta mig på den här stolen bara för att jag vill... Jaha, då struntade hon och checka Nicole. Men jag måste få reda på om man kan gå hit. Ja, vad bra. Okej. Okay. Ja, det var fint. Här är det smutsigt. Jag har... hon får diska. Jag tyckte att det kändes så dumt att ha lilla stolen där. Så att jag ställde stolen här och så satte jag en plushie framför så att om det lilla barnet kan titta på ugglan medan... Ja, I don't know. Egentligen så vore det trevligt om den kunde stå här borta vid matbordet. Men vi kan ju inte ha... Vi kan inte få allting. Uppenbarligen. Gå och kolla ditt barn, Annika, sa jag. Hon är lite bångstyrig tycker jag. Hon gör inte vad jag säger åt henne att göra. Nu sket hon i att diska till exempel. Varför då? Hon bara, jag tänker bara göra en sak som du säger åt mig. Be friendly with Liland. Han är ju inte här. Åh, hon vill ha lite uppmärksamhet. Men du måste diska också. Nu är Nicole glad och lycklig. Så, men varför vill hon inte diska för? Jag ser ju att det finns disk här. Det kanske är så att det inte gills på något sätt. Nu har Nicole fått thinking level 2. Och alltså jag vet så här, jag är så belig. Jag tänkte ju att vi ska inte styra henne alls. Men jag vill att hon ska få, jag vill veta vad som händer om man får upp alla de här till level 3. Så vad kan man få communication av? En studying, okej. Okay. Hon behöver ju prata med någon så de måste ju prata med Annika. Men Annika har inte tid. Så det var ju tråkigt. Så vi kan ju kolla vad de andra potty. Ja, det finns en potta här. Då behöver hon ha hjälp med det också. Okej, okay, gå runt. Det kanske hon gör ändå. Ja. Mm. Allting är så krångligt. Nu blir det spännande. Kommer hon börja från början med jingle nu eller? Och sen är det någon som har haft sönder den här nu igen. Alltid någon som har haft sönder den. Ja, hon började från början. Det var tråkigt. Så vi ska minsann jobba hemifrån. Jag bestämmer. Nu måste level up singing skill. Och sen level up pipe organ skill.
Men hur ska vi göra det? Jag tänker inte köpa någon jäkla orgel. Herregud, vad krångligt. Ja, hon får göra det här. Nu kan jag ju inte avbryta det här, för då får hon inga pengar för det. Så. Several companies love the jingle and bid to be the proud owners of it. Jackpot. Oj, vad mycket pengar vi har det plötsligt. Hurra, vad bra. Så får vi laga den där. Så får vi får vara lite så här duktiga. Potty train. Annika går runt i pyjamasen här för att hon är minsann väldigt gravid. Oops. Ja, just det, hon kan ju föda när som helst. Tänk. Okej, vem ska gå och kissa egentligen? Ska Annika eller Nicole gå och kissa? Det kanske är lite dumt att ta Nicole före, för hon verkar inte kissnödig. Så, kissa först Annika. Man måste ta hand om sig själv också, annars om man inte mår bra så kommer barnen inte må bra. Eller hur är det? Kissa. Jaha, vad tid det tog då. Så, nu är det färdigt. Det här känns ju så här ganska tråkigt att ha som toalett, men faktum är att det är väldigt praktiskt. Jag vet inte om jag skulle ha satt in ett fönster, men jag tycker liksom det är mer realistiskt att inte ha ett fönster. Jaha, där ute är det någon polis. Vad händer här ute? Hej då, Håkan Kalani som pratar med Christopher Painter, tonåring. Ja, han säkerställer säkert att det inte är något bus i området. Lilla Nicole. Nu är Annika trött igen. Det var ju fint. Hon gick upp klockan 11 och sen bara, nej, jag blev trött igen. Men så kan det vara när man är väldigt gravid. Så hon får göra det här stinky diaper from being near a toddler. Oj då. Hon gör det här i alla fall. Och sen så åker vi till Bessie. Eller ska vi starta ett gruppmöte så kanske vi kan stjäla någonting också. Det är smart. Mayhem. Bessie har fått en liten makeover av Moa också. Nicole är sur. Men varför det? Okej, vi får väl ta check toddler först då. Det är ju inte så himla lätt när man ska ha hand om en liten toddler. För det Annika kommer göra, hon kommer ju ta med sig Nicole. För hon kommer ge bort alla pengar. Och då kommer de inte ha några pengar, så de får leva på typ frysta ärtor som de har i frysen eller någonting. Men shit, just det. Det var ju det här som tog typ hela dagen. Hurra! Men varför är du arg, lilla gumman? För att jag vill ha mat! Okej. Stumperumpan ska ju få mat såklart. Du. Nu väljer vi den här vid bordet för det känns vettigt. Och om man inte borde ställa någon liten prydnadsleksak där också. Jag har lagt märke till att det där kostade ingenting. Så länge man har en stol så finns det gratis mat. Det är ju bra. Annika går tydligen och lägger sig en liten stund. Okej. Okay. Ja, lilla Nicole är väl van vid det här laget att bli lämnad ensam när hon ska käka. Ja, söt hon är. Nam nam. Hon var så jättesad. Och det var tydligen en jättegod macka. Vad är det för någonting? Det är peanut butter and jelly sandwich. Väldigt god. Åh, jag undrar hur hon kommer se ut när hon blir vuxen. För jag har inte tid att vänta tills hon... Eller jag säger, jag vill inte bara vänta tills hon blir barn. Utan jag vill vänta tills hon blir vuxen. För då ser man exakt hur hon ser ut. Nu kör vi. Gathered Arts Center. För det är där man snor grejer på bästa sätt. Men om Annika snor grejer där. Jag tänker på det där. Alltså eftersom det är meningen att man ska ju stjäla liksom med den här ligan. Då måste de väl dela på vinsten eller? Så jag har funderat på hur stor del av det som man säljer som man egentligen ska få. Så man bara ska ta bort resten eller någonting. Vad tycker ni? Jag tänkte så här. Nu träffar vi ju Bessie och vi kommer betala henne först. Och sen kommer vi åka hem och sälja de här grejerna. Så hur stor del... Ja, förutsatt förstås att vi faktiskt lyckas stjäla någonting. Det är inte säkert att vi gör. Men som sagt, vad tycker ni? Hur stor del av det man eventuellt lyckas stjäla och sen sälja? Hur mycket av de pengarna? Ska man ge till fru Bessie? Vi gör så här. Invite to feel baby. Nu är inte hon gravid längre. Det var spännande. Fina kläder, Annika. Alltså, jag undrar om inte jag också skulle ha tagit på mig det där. Faktiskt. Men vi gör så här. Nu är det så här. Jag sa ju att man behöver göra en elak handling när man betalar tillbaka. Men så här är det. Dagens ränta var 5 000. Och det är bara om man betalar tillbaka mer än det. För annars är man ju bara en betalande person som gör att Bessie tjänar pengar. Så därför så behöver vi inte vara elak mot henne nu. Utan kan bara helhjärtat satsa på att få den här räntan sänkt lite grann. Så där. Men vi ska ge henne pengar. Så här gör man. Commands. Och sen transfer funds. Och då kan vi ge henne 1042. Det får ni komma ihåg nu. För sen måste vi dra av det från 1042.
Det är ju lätt att komma ihåg. Det är 1024 nästan. Fast det är 42 istället. Så, nu har vi inga pengar. Jag kunde ju ha döpt om den här först. Så ska vi dra av 1000, då blir det 4000 kvar. Sen ska vi, alltså vad långsam jag är. Och sen ska vi dra av 42 till och då blir det bara 3958. Kan det stämma? Okej, jag får kontrollräkna. Men det är klart det stämmer. Jag är ju fantastisk på huvudräkning. Eller ja, vad man nu kallar det. Så nu är vi bara skyldiga 53 958 istället för 55 000. Och det var ju en fantastisk framgång. Men nu får vi inte ge henne pengar mer idag. Här är det ingen. Så vi kanske, om vi skyndar oss och tar den här fina tavlan här. Attempt to swipe. Spring Annika, skynda dig. Innan det kommer in massa folk där. Damien vill prata. Det vill inte jag. Jag vill sno en tavla. Det är mycket viktigt. Det var ju skönt att det var så folkdomt här. Det där kunde du ha tjänat lite tidigare, Annika. Vad händer nu då? Attempt to swipe, sa jag. Varför slutar de med saker? Är det jag som har orsakat det här på något sätt? Det kommer någon. Okej, sno den här fort. Som är närmast. Skynda dig då, Annika. Hallå, skynda dig, sa jag. Hon är trött som fasen. Åh, hon lyckades. Yes. Åh. Men jag har okej. Och sen så ska vi level up singing skill och pipe organ skill för att få pengar idag. Så om vi gör så här. Popsong. Så här. Så kan vi stå här vid den stulna tavlan och låtsas som ingenting och sjunga lite grann. Hoppas att någon ger oss pengar för det. Kan man köpa de här tavlorna? Den här tycker jag är superfin. Alltså jag menar i spelet. Åh, oh, det är skitbra. Här får man ju tydligen en plus i sån här skills. Tjufräs. Det är ju jättebra. Oj, jag glömde ju att vi skulle ta med oss Nicole. Vi låtsas att hon var med hela tiden. Här är hon. Ja. Hon hade väl ändå blivit ignorerad. Vad ska du göra nu, Annika? Nu ska Annika se vad som händer. Ja, jag blev lite nyfiken själv faktiskt. Vad kan det vara som händer här på övervåningen? Hej då. Vadå? Vad bevittnar Annika här? Ja, inte vet jag. Här är någon konstnär. Hälsa på henne då. Hej, måla fler tavlor så jag kan stjäla dem där nere. Bra, det vore trevligt. Tjena. Hej, hej. Veronica. Hon är vegetarian, oflörtig och insider. Ja, okej. Vad ska jag göra åt det då? Lilan där, inte här. Men... Ah! Hallå, jag glömde varför vi var här. Vi var ju här för att ge tillbaka pengar till Bessie. Men vi var också här för att ställa oss in hos henne så vi kan få sänkt ränta. Var är hon då? Var är Bessie? Hallå? Men det gör ingenting. Man kan sitta tillsammans här så kommer hon kanske hit. Jaha, här har vi en skulptör också. Vad trevligt att det står folk här och gör saker. Ja, det fanns en till våning. Då kanske Bessie var där uppe. Vem vet? Oj. Hur många våningar finns det egentligen? Så här många. Okej. Hej, jag letar efter gruppledaren. Var är hon någonstans? Hallå? Här går stackars Nicole omkring. Alldeles övergiven. Men gick Bessie hem? Det kan hon inte ha gjort. Oj, vad trött Annika är nu. Jag brukar göra sådär. Nu får hon ju komma hit igen ifall hon hade gått härifrån. Hallå? Ja, vem vet var hon är någonstans? Där står Annika och tittar på en tavla. Nu kan hon inte ta någonting eftersom hon nyss har tagit någonting. Så är det. Men jag tror att de här är ganska dyra. Jag hoppas det. Det är ju jättestora tavlor. Det måste vara jättedyrt. Där är Bessie. Jag undrar om jag letade efter hennes förra outfit. Det här är bra. För att den är ju alldeles röd och synlig. Åh nej, vad händer? Oh. Jag bara, åh nej, nu blir hon bjuden någonstans. You deserve it. Vem är du? Ja, vem vet. Ja, jag ber att ni ska få kolla här på... De här naglarna här, de är fantastiskt fina. Jag kanske borde tanka upp dem någonstans. För de, där kan jag med säkerhet säga att de fungerar fint. Och de är bra. Och det är bara en recolor av några andra naglar som jag inte har någon aning om vad jag hittade. Jag tror att det var någonstans på The Sims Resources. Och jag har gjort röda och gröna och lila och svarta. I lite olika nyanser. Ganska många röda nyanser gjorde jag. Så man kan riktigt matcha, för jag saknade verkligen det i mitt spel.
och bara göra en recaller, det kunde jag tydligen. Så nu ska vi vara väldigt snälla mot Bessie här. Det är viktigt. Ge henne ett pep talk så hon blir fantastiskt glad. Annika är ju helt utmattad. Men så kan det gå. Hur länge har hon varit här nu då? För jag vet inte om den här 2-timmarsregeln gäller ifall det är faktiskt jag som har startat den. Men ja, varför inte? Så där. Alltså det. Jaha, nu får ju Nicole i alla fall bra movement skills där. Men vad är det med Annika? Att hon liksom verkligen glömmer bort allting som jag ber att hon ska göra. Det kan vara att jag tryckte i någonting i den här egenskapen som jag gav till henne. Alkoholic, by the way. Jag vet inte riktigt vad jag höll på med när jag gjorde det. Så att jag kan ha kryssat i väldigt många rutor. Oj, nu är hon kissnödig också. Det blir så jobbigt om man kissar på sig, tycker jag. Så hon springer på toaletten. Går det något bra här, eller? Det finns inga toaletter, va? Talk about mayhem. Finns det verkligen inga toaletter? Här är det ju toaletter, till exempel. Ja, det kanske var upptaget. Men jag vill att Annika ska bli bra vän. Jag vill trycka på den här hela tiden. Det får jag inte göra. Först måste jag antingen vara ledare eller så måste jag slå ner Bessie. Och det är inget bra när vi har lånat pengar av henne. Så det går inte. Gå och kissa lite fort. Nej, där får man inte gå och kissa. Jaha, den där personen står och snackar här inne. Hallå, kan du komma ut? Hallå? Shit, vad stor hon är nu. Men jag känner så här på mig att bebisen inte kommer i det här avsnittet. Jag tror att kanske mitt i natten eller alltså när hon ligger och sover eller sådär. Men inte. Jag vet inte vad jag grundade på. Jag grundade inte på någonting egentligen. Sådär. Men det var ju skönt att Annika fick gå och kissa i alla fall. Vi blir nog tvungna att gå hem. Det vore ju trevligt om de blev vänner. Nu gick den här sönder. Det var ju tråkigt. Så att vi fick sänka rända lite grann. Men är allting saboterat här eller? Jag tror det. Vi gör så här. End gathering. Och så plocka upp det här lilla barnet. Oj. Ja, jag visste det. Jag tror alltid att jag har lite mer tid på mig. Att jag ska kunna göra någonting mer. Oj då. Okej. Babe time. Men det blir faktiskt i nästa avsnitt. För att nu somnade Annika. Och ni vet ju att när Annika sover så avslutar vi avsnittet. Så nu blir det spännande. I nästa avsnittet kommer bebisen helt klart. Eftersom Annika fick gone into labor thing. Nu. Så vi ses nästa gång. Ha det så bra så länge. Hejdå!